Fredag den 27 mars 2020. Det rullar dit det lutar kan man väl säga. Och som jag sagt någon gång tidigare kanske. Varje vecka blir mer händelserik än den föregående veckan. Det gäller inte minst den här veckan som alla kan se. Ja, var ska vi börja? Vi ska sy ihop det här i alla fall i någon form av cirkel som också rullar som kullagerplägare göra, som man så vackert sa på Sven Winqvists dagar. Allt det här sitter som vanligt ihop. Det är ibland ganska komplicerade strukturer bakom och funktioner, men vi ska försöka bena ut det här så att fler förstår det här och ser vad vi ser framför oss egentligen i ljuset av verkligheten. Computer Sweden går ut och säger att Ryssland har verktyg som kan stänga ner ett helt lands internet. Vad är det nu för intressant med det? Jo, det kommer vi fram till på slutet eller en bit bort i det här fredagsmyset. Det är ju så att det är Computer Sweden som säger så och naturligtvis måste man ju göra gällande att om internet blir nedstängt så är det ju ett annat land som gör det. Och det kan det i för sig mycket väl vara, men grunderna till varför man gör så det talar man inte riktigt om i så fall och det är nog inte Ryssland som gör det heller, skulle man kunna säga. Men eh, vi kommer tillbaka dit och eh, vi pratar om coronavirus lite först. Stefan Löfven har med mentalt stöd, höll jag på att säga, med psykologiskt stöd kanske i alla fall, stöd av eh, Chefen för Säkerhetspolisen har hållit en föredragning om det svårartade krisläget i Sverige när det gäller den här virussjukdomen. Och som vi har sagt från början så är den här virussjukdomen en virussjukdom. Huruvida den är farlig på det sätt som beskrivs eller inte är däremot en annan femma. Och för att citera en rådgivare till Barack Obama så sa han så här att låt aldrig en bra kris gå till spillo. Med det menar han naturligtvis att använd alltid en kris i ett opinionsbildningssyfte som gynnar den egna saken. Och det gäller i allra högsta grad den svenska regimen och den svenska, alltså i den svenska valutaregimen här, som vi lever i här i Sverige. Varför det ser lite annorlunda ut i Sverige? gentemot omvärlden är just av det skälet att eh, som sagt den djupa staten bygger på två saker. där vi gått igenom några gånger och det är alltså banker och allra helst skuggbanksystemet som är under kontroll för brittiska kronan. Och vi kommer in på det snart också. Vad den har med saker att göra. Och det är då den famösa telekominfrastrukturen inom vilken betalningsinfrastrukturen finns för banker. Och eh, det här, naturligtvis med att utnyttja en kris, det görs åt olika håll. då. I Sverige så kommer man med viss självklarhet att försöka dyvla på oss så mycket pålager och begränsningar som bara går för att svälta ner ekonomin så folk ska gå på knäna. Det är själva tanken bakom det här. Av det enkla skälet att det valutafinansiella systemet är skuldmättat och det måste till varje pris döljas. För det har ju varit likadant Hela tiden, det är ingenting som har ändrats i det systemets funktion och karaktär utan det fungerar precis likadant. Och därför så måste man ha någonting som ger sken av att åstadkomma det här ekonomiska fallissemanget eller nedgången eller kraschen eller vad man nu väljer att kalla det här. Frankrike angriper det här på ett lite annat sätt. De inser att framtiden ligger inte inom den här valutaregimen och med den djupa staten som herre och förare av piskan över alla andra. Den ligger i att länder blir mer självständiga. Och i den svenska riksdagen, alltså horhuset Rose and Bad, så finns det inga representanter för befolkningen. Det finns bara representanter för Investor och den djupa staten. Så enkelt är det bara. Och med viss följdräktighet så kommer då naturligtvis Jakob Wallenberg ut på scenen själv nu och börjar sjunga och han säger att det kommer bli social oro och han är dödsrädd. Ja, och man kan väl säga som så att den här dödsrädslan han sitter inne med den har han väl av en eller annan anledning om han nu har den alltså. Men vi kanske inte ska ta honom så hårt på orden just i det läget i alla fall. Vi kan nog lugnt konstatera att han om någon har väl kanske haft möjligheter i alla fall att påverka svensk politik under de senaste 200 åren och att vi befinner oss där vi nu befinner oss. Det är någonting som han har medverkat till att vi gör i allra högsta grad. Noga räknat kanske mest av alla på hela jorden. Så att komma här med krokodiltårar nu, det verkar väl kanske lite, ja ska vi säga fåfängt? Kanske det. Hur som helst, eh, Putin i Ryssland, Vladimir Putin, han går ut och säger att de kommer ha bekämpat och besegrat det här coronaviruset inom tre månader. Om man lyssnar på Stefan Löfvens tal idag så är det här ingenting. Det ska inte ta några tre månader bara, det ska vi ha klart för oss. Och nu är det 50 personer i folksamlingarna. Vi drar oss till minnes på 1930-talet, eller före upptakten till andra världskriget, när Willem Moberg vart förbjuden att hålla föreläsningar i Folkets huslokaler. av en eller annan anledning. Vi känner igen Modellen, vi har sett den förut. Vi hade censurbyrå då i form av Statens informationsstyrelse och vi hade då en begynnande språkvård i det här också. Det vill säga det gällde att folk tänkte rätt saker och inte fick fel idéer om vad det här är för någonting egentligen. Och då var herr Wallenberg och hans familj med redan på den tiden i allra, allra, allra högsta grad. De skötte hela utrikespolitiken under ett par decennier där. Och eh, den svenska riksdagen består alltså av människor som är så att säga lydiga den här valutaregimen och inte lydiga någonting annat. De i första hand valutaregimen och i andra hand sin egen nytta, fast egentligen i grund och botten, för, främst sin egen nytta då. Och då spelar det ingen roll om man som SD-profil bedömt dömd för 39 bedrägerier i riksdagen eller mot riksdagen. Han får jobba kvar ändå där. Och ja, så är det. Och det är väldigt bra att sånt kommer fram. Det får vara nog med naiva människor som tror att det spelar någon roll om Jimmy Åkesson får säga något. Jimmy Åkesson kan ingenting om de här sakerna. I vart fall kan han väldigt, väldigt lite. Och är det så att han kan mer om de här sakerna och ändå beter sig som han gör, ja då är det ju ännu mer märkligt. Så vi får hoppas i alla fall att Jimmy är snäll, en snäll människa och inte begriper så mycket. Annars är det bara värre. Ja, och till saken hör då, varför hålls det på då i de här olika delarna på det sättet man gör? Jo, i maj förra året så skrev Donald Trump, den amerikanska presidenten, skrev han på en exekutiv order. Och den gick ut på att man skulle säkerställa amerikansk telekominfrastruktur för amerikanernas och Amerikas vidkommande. Och det innebar att han gav i uppdrag åt en massa olika chefer för olika statliga institutioner och olika chefer för departement, alltså ministrar. Då till exempel utrikesministern och. Ja, och så vidare. Att man skulle se till att säkerställa att de här funktionerna upprätthålls även i händelse av ja, skymningsläge eller skarpt läge då. Och ja, det skulle ske inom ett år och snart är det maj. Och vi kan väl konstatera att när eh, Erik Åsbrink som, som sagt, Åsbrink som sagt häromdagen går ut och ser att vi måste skapa en mycket stor fond för att eh, se till att inte de här företagen blir uppköpta. Då kan vi säga så här. Vi tror att det ligger i farans riktning, att det är något på G. Och är det så att Erik och grabbarna, inte vill, eller ska jag säga ja, Erik och grabbarna, men i alla fall Jakob och grabbarna, där ingår Erik, eh, inte vill ha betalt för sina aktier <laughs> i Det står dem helt fritt. Det spelar nog ingen roll i andra änden. Om vi säger som så. Och utan telekom-infrastrukturen och kontroll över den, då går det smått med spioneringen. Och Investors hela verksamhet, när det gäller forskning och sådana här grejer, den bygger naturligtvis på det man anklagar kineserna för. Det tror någon det om man sitter på världens främsta avlyssningsfunktioner. Det, av moraliska skäl så skulle det låta bli. det någon som på allvar tror det? Kom igen nu. Det tror inte. Ingen tror det egentligen. Alla vet hur det egentligen är. Ja. Och det är inte exakt så att de har torskat i moraliskt tvivelaktiga sammanhang. Det var ju så här vi sa på onsdagsmyset att trots allt så väntar de ju att döma ut böterna från FI mot SCB. Ja, och så vidare. Det här är ju inte grabbarna och Eriksson har ju inte som, svensk telekom och, och muter. Det är ju som en synonym. Det är till och med öronen på det svenska folket. De lyssnar ju inte ens längre. Så många gånger har de ju alltså torskat. Och, och ja, med senaste exemplet, Gulnara Karimova blev ju frikändare i Sverige trots att hon fick då 5 miljarder i storleksordningen av då Telia. Och ja, det gick ju inte att muta henne för hon satt ju inte, hon var ju bara presidentdotter. Och så vidare och så vidare. Hon, Telia fick ju visserligen koncessionen och det de ville ha och hon fick pengarna men de muta var det inte tal om eftersom hon inte gick att muta. Och eh, man kan ju säga så här att för första gången i historien nu då, så skulle ju första maj demonstrationerna kunna fylla ett verkligt syfte, det vill säga man skulle kunna upplysa folk om vad det här egentligen är för någonting och, och tala om att det är faktiskt så här det har sett ut. Den djupa staten och de här företagsintressena de har styrt det här landet i hundratals år. Allt annat var teater. Det här skulle kunna ha en betydelse, den, den risken tar man inte. Inte en chans att man gör det. Det ska inte talas om någonting. Det ska stängas ner. Det ska folk ska inte kommunicera, träffas, diskutera. Det är vad det här handlar om nu. Och eh, ja, den som inte ser vad som händer runt omkring så får väl titta en gång till då. Det är ju, vi tjatar på, i den enda vi gör och eh, ja, de flesta kommer ju kap för det senare i alla fall och börjar sätta fart. Och eh, vi kan se i USA till exempel så gör amerikanska justitiedepartementet en rätt intressant grej. De ja, gör en sån här gammal wanted historia, va? den som ger oss information som leder till Nicolás Maduros gripande. Ja, den kommer få en stor påse pengar av oss. Och, och naturligtvis, det låter ju intressant. Men egentligen så är det nog så här att det här DEA som var skapat för att samordna den här narkotikabekämpningen, den blev ju naturligtvis med viss naturlighet korrumperad såklart. Och eh, de här grejerna, de här åtalen som är väckta, då, de är skapade av DEA och Maduro han förnekar nu det här direkt, skarpt och kategoriskt. Men det kan ju vara så här också att Maduro kanske visar sig vilja ställa upp på den här rättegången för han är rätt säker på att bli frikänd. Och det kan ju vara så att Maduro faktiskt har bevis i sak, alltså te teknisk bevisning och dokumentation som styrker det han säger. För det är definitivt så att det finns DEA-agenter som har ägnat sig åt, ja, vad ska vi säga, brottslig verksamhet i narkotikasammanhang. Och inte bara en, utan det finns rätt många. Och man kan ju säga så här, den här typen av volymer och pengar som det här handlar om, det förutsätter staters inblandning. Det är bara så. Och eh, ja, CIA behöver sin finansiering för att sina de här färgglada kupperna, regnbågsrevolutioner och annat och de måste komma någonstans ifrån. Och HSBC-banken är vad den är och har alltid varit och ingenting annat. Och om man tittar över det här över tid nu så ser man den här eh, Joachim Guzman. Han utlämnades alltså dagen efter Donald Trump svors in som president. Från Mexikos sida så väntar man på någonting alltså när man gjorde det i det här sammanhanget. Det är väl med ganska stor sannolikhet så att Guzman har någonting att säga han också. Vad det lider. Och ja, kartellerna, de är beroende av det centrala nervsystemet för sin verksamhet. Det är bara så. Och... Och på det ena eller andra sättet är de det. Helt säkert. Och vi ser nu hur narkotikabeslagen skjuter i himlen. Och ja, var och en kan nog dra slutsatsen ut efter det. Och man kan då avslutningsvis säga så här att DEA har ett talesätt och det lyder så här. När en narkotikaberoende börjar tro på sin egen makt är det dags att avsätta honom. Implicit innebär ju det att DEA ser mellan fingrarna på vad vederbörande håller på med, så länge det gynnar DEA. Och med det sagt så blir också den frågan vad den är. Och för att föra smärta till skada för Investor så gör de nu så här att de Stänger av utlänningar från att besöka Kina och hävdar naturligtvis att det är corona, coronaviruset. Följdriktigt såklart, givetvis. Alltså som sagt om andra sidan spelar efter att aldrig låta en kris gå till spillo. Varför ska de som bekämpar den djupa staten göra det? Nej, såklart inte. Ut med dem bara. Och då blir det väl svårt att försvara de företagsintressen som Investor och Jakob Wallenberg har i Kina. Det blir i vart fall inte lättare. Det går inte att segla in där till den vicepremiärministern lite hur som man tycker passar. Det kommer inte fungera. Och det har nog faktiskt Xi tänkt igenom. Och de här företagen då som då bedriver den här verksamheten på global skala. Det är ett antal stycken och några är mer framträdande än de andra och några av de mest framträdande är naturligtvis Ericsson, ABB och SKF. Alla ingår i Investor. Och det här är någonting som har hållit på i evinneliga tider som vi har pratat om många gånger. Det går tillbaka till ja, slutet av 1800-talet när det gäller då, eh, Ericsson till exempel och eh, när det gäller mera, de mera krigshistoria så är det faktiskt ganska bra att sätta sig in i turerna kring SKF, alltså Svenska Kullagerfabriken och Sven Winkvists göranden och låtanden. Det är så att därigenom så ser man väldigt, väldigt mycket av de här kopplingarna som finns i den svenska, eller i det svenska etablissemanget. Och det här är ingenting som går att förneka. Dokumentationen är släppt i många avseenden, till exempel med CIAs dokumentation om den här EWIT. Och han, han som förhandlade då på uppdrag av bröderna Dall, inte minst, med, om Hitlers avsättning då med Himlen gjorde han det och det var ju lite konstigt kan man tycka och det gjorde han även vad familjen Wallenberg inblandade Då kan man ju tycka att det är lite konstigt att sitta och förhandla med en sån sak med världens hemskaste diktator. Liksom. Och det bästa av allting det var ju faktiskt att Wehrmacht hade avlyssnare och tyskarna var avlyssnade hela tiden också. De här systemen till exempel i Polen. Ja, vilka fanns i Polen redan från 1901? Eller om det var tre, ja. det spelar roll. I början där första åren i alla fall. Och eh, vilka var det? Jo, det var Ericsson förstås. De är, det där satt ju näten redan. Där satt infrastrukturen. Och det där begrep aldrig riktigt folk då. Det begriper de fortfarande inte riktigt. Att själva liksom, transmissionerna eller växlarna som allting, all signaltrafik går igenom. Det är ju liksom kärnpunkten för det här. Sitter du på dem, då sitter du på hela kontrollen. Hela flödena. Och eh, sen så i övrigt kan man väl säga att bröd och skådespelsindustrin det är ju ingen framgång för dem med det här naturligtvis coronavirus och inga publikmassor på olika evenemang. Det kommer gå dit hen. det skulle ha gått för väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Och det är bra, folk måste börja tänka efter. Vi kommer stå inför andra tider och allra mest här i Sverige skulle jag säga då i det här. Och eh, det är väl också en, vad alltså ska man säger, lite tragisk historia att konstatera att Bedövningen som råder här i Sverige, den är inte ringa, den är omfattande alltså. Folk vill inte ta tag i det här i allmänhet. Dock ska jag säga så här, det är hoppingivande med alla människor som hör av sig och faktiskt tycker att nu jävlar får det ta fart det här alltså. Och det är faktiskt bra grejer det här och vem som helst kan ju faktiskt se efter och kontrollera hur det är. Och sätter man det då i relation till vad Statsministern står och häver ur sig då. Då, då ser det ju inte så där jättebra ut. Och lägger man då till vilken historia som finns i det här landet just i de här sammanhangen och med de här bakomliggande bolagsintressena, då ser det liksom inte bättre ut. Då ser det helt jävligt ut helt plötsligt. Och de kommer naturligtvis inte släppa spakarna ifrån sig direkt sådär och de kommer inte bara gå och säga nej, men vi har gjort lite dumt där grabbarna. Så, så tar jag ni och kör det här så, så gör vi om det här rätt tillsammans istället. Så, så kommer det ju inte att bli. Många länder drar alltså en fördel av det här just nu och de sitter inte på samma sätt som vi gör här i Sverige. Vi sitter i en helt unik situation. Helt bombis. I Italien till exempel så tackar man nej till hjälp från EU. Helt påpassligt och eh, ja, han eh, gav Bryssel tio dagar för att komma med en bättre lösning <hör> utan att precisera vad i, i, Italien egentligen begär. Det här är just hjälp alltså, Nanta kan nej rakt av. Alltså. Och vi kan väl säga så här, vi har sagt det någon gång förut. Det kommer att gå som det går med EU och de som fortfarande inte tror det, de får fortsätta att tro att det inte är som vi säger. Helt enkelt, det kommer att visa sig helt garanterat. Och Det är klart att det svider ju i själen på folk nu när så att säga, det blir allt mer uppenbart hur det kommer att bli. Och eh, fortfarande så, ja, de får väl hålla fast vid sitt då. Och sen så har vi naturligtvis som vanligt, vi har en prinsessa på vift. Prinsessan på vift, den amerikanska prinsessan som Donald Trump säger. Hon tröttnar på Kanada ganska snabbt där och rockarna. Så det var en rikad Rättrådig när man var liten och så fanns en tecknad serie som hette rikad Rättrådig. Passande nog hette han Rickard Rättrådig på svenska, men vad skulle han heta annars? Ja, hur som helst, det här är en kronkoloni ja, och med i Five Eyes dessutom. Och ja, prinsessan hon flyttar till Los Angeles som Hollywoodprinsessor ska göra helt enkelt. Och ja, Donald Trump och prinsessan har säkert kommunicerat vid något enstaka tillfälle någon gång i, under historiens gång. Det vågar vi chansa på helt enkelt. Det är inte för mycket. Och när det gäller Kim, eller vad jag i säga, menar jag. Och ja, the sun will come out after the storm, säger han. Vad han nu kan mena med det. Och ja, den här utrensningen blir ju så att säga vår vindar friska, som vi har sagt. och och Xi han är naturligtvis djupt insvuren och involverad i de här planeringarna. Han vet precis vad han gör. Han gör det koordinerat med Trump och han gör det koordinerat med Putin. Och de bekämpar ju alla tre, tillsammans med andra också naturligtvis, den djupa staten inom sina respektive länder. Och, men för att kunna göra det, och den djupa staten är ju som är bekant en global företeelse, så krävs det alltså att de samverkar, annars kommer de aldrig komma åt det de måste Om de flyttar speltrycket då glider den här som en bläckfisk, han glider bara undan liksom, och ställer sig någon annanstans. Utan det gäller liksom att de måste koordinera det här för att låsa det här och öka trycket. Det är så de måste göra. Och eh, sen kommer det naturligtvis fram då att eh, Trump och Xi Jinping i samtal, de arbetat tätt tillsammans, står till och med i Svenska Dagbladet. Det innebär att i sin tur då att det här har gått så långt så den här, de här, det här samarbetet kommer att komma i dagens ljus och då är det pinsamt att de inte ha sagt något när man har försökt uppmåla att det finns någon form av kamp däremellan. Det gör det alltså inte. Och återigen, så de här lungmaskinerna som tillverkas på, för högvarv i kinesiska industrin nu, de går alltså till största delen till USA. Handelskrig? då. absolut. Och eh, naturligtvis börsen. Ja, de slafsar i, vad var det nu senast Trillioner eller hur var det nu Ja, men det är ju sådana belopp så att det liknar ju ingenting. Alltså. Det är alltså procentandelar av hela USAs BNP som lyckas upprätthålla börs börskursen. Inte ens ett helt dygn. Så i marknaden börjar det bli mycket misstänksamma att det är någonting som är lurt här. Va? Det kanske är mest fluff och luft i hela där när det gäller aktier. Det skulle kunna vara så ja. Och eh, det är klart att det är många saker som så att säga, står och faller med pengarna. Och eh, det gäller ju så att säga att försöka mjuklanda det här. Det är naturligtvis så långt gånget nu, även med EU då, att Macron, han varnar för att hela skiten är bara en, ja, vad ska man säga, någonting som inte kommer fungera och det kan man ju egentligen förstå rent monetärmekaniskt också men nu ska vi inte fördjupa oss i monetärmekaniken igen då för ja, jag tycker jag har tjatat om det över hur länge, ja, hur länge som helst. Så, ja. Men har man liksom inte någon... I det här systemet så borde man ju haft euroobligationer och så borde man haft en ECB som... Ja, final Lender och så vidare. Och så där. Men nej, det, det saknas. Det håller liksom inte ihop någonstans där. Det är liksom ett fluffbygge som... Ja, det skulle aldrig någonsin kunna hålla en som alla ville det. det går inte. Och eh, som sagt, det här ryska verktyget för att stänga internet så är det ju då så här att det hänger ihop då med det här redovisningsdatumet i Vita huset. Det kommer ju vara ganska avgörande och de här förhandlingarna har ju då inte gått så bra för Investor och man har ju hela tiden sagt att det är Huawei som är problemet. Men man kan ju inte gärna låta säga, Investor sitta på kontrollen över allt det man säger att Huawei inte får ha. Det kommer se lite osnyggt ut och så kommer det naturligtvis inte heller att bli. Vilket innebär att det kommer bli på ett annat vis. Och det här andra viset är det viset som gör Erik Åsbrink och Jakob Wallenberg lite lätt stressade. I Finland, som ligger lite närmare oss, så är det lite rörigt och de har väl aldrig riktigt förstått det här verkar det väl som egentligen. Då? Vem fan det är egentligen som bestämmer här i Norden. Det, det var klart det var ju mycket, mycket enklare på Bojon som Grip dagar. Alltså det, var ju mera, det var vad det lät som handgripligt om det inte passade sig liksom. Men det har väl inte kanske blivit så mycket egentligen med det här finska oberoendet. Längs resan, resans gång. Det är ju inte så att Investor har släppt greppet där och, och, och behåller det på alla andra platser på jorden. Så är det ju inte. klart inte liksom. Man får ju tänka på att när Norge blev fritt och så vidare, då hade ju liksom Ericsson varit på plats i kolonierna ja, en bra stund i alla fall. Va? Så, na, det, då, de var inte snällare mot det ena landet än det andra. Liksom det, här, det, det var egennytta och plånboken som gällde och, och ja, eftersom man inte brydde sig om den egna befolkningen i den meningen så är väl kanske risken ganska liten att man gav så mycket för andra länders medborgare i så och faktiskt. När det gäller Israel så är det då som vanligt. Det blir bara bättre. Nu sparkar då Benny Gantz, han sparkar ut de som inte tycker om Benjamin Netanyahu ur sitt parti. För nu ska det bli koalition där och naturligtvis det blir massor med muntra miner. Och ja, ska man säga. Det blir ju inte mer stabilt i alla fall. Det är helt så jävla klart bara alltså. Och ja, men den där, den där konstruktionen. Ja, som då lås då för strategiska naturresursflöden upp från Afrika och så vidare. Här. Den är ju liksom gammaldags och så kolonial -väldesmässig, så att ja, den, ska, den måste ju bara försvinna. Så är det faktiskt. Människorna får faktiskt finna sig att vara något mer demokratiskt sinnade och behandla varandra lite schysstare. Det är väl liksom själva kontentan och ur det resonemanget så följer liksom att den där grejen kan aldrig Nej, du vet, med teokrati och så där, det, det, det är liksom ingen bra grej. Faktiskt. Och så tar vi då en, en liten avslutning kan vi säga så här att den brittiske premiär, premiärministern är alltså inget dumhuvud och han har starka kopplingar till Turkiet dessutom. Det vet inte så många. Och så så här, tiderna som var då runt det Osmanska rikets fall. Där har han massa påbrå den här. Han är enormt mycket mer bildad än vad folk i allmänhet tror och framförallt vad han ger sken av. Han är enormt smart den där och nu har han fått corona säger han. Sådär. Och, eh, han väljer alltså att isolera sig av en eller annan anledning. Jag kan tänka mig flera stycken som inte han anger och det gör han säkert på goda grunder. Han omger sig inte med dåliga rådgivare på det sättet. Han har bättre omdöme än så. Det kan jag faktiskt garantera. Och eh, det kommer att bli dramatik utöver det vi har sett hittills och det är ännu mer viktigt nu att vi upplyser vår omgivning. Det är viktigt att ni stödjer den här verksamheten och verksamhet som Beskriver verkligheten på ett bättre sätt. Ni kan göra det genom Patreon, ni kan göra det genom Swish och ni kan följa bloggar. KarlNorberg.se. Gör gärna det. Dela därifrån. Det finns ett sökfält där och skriver man då ja Minhai i sökrutan då får man upp 25 artiklar som rör honom då och situationen runt Kina och Sverige och Wallenberg och Investor och så vidare. Och så kan man söka på olika saker och då får man jättesnabbt en bild av vad det är man vill lära sig någonting om i det här. Och som sagt, prenumerera gärna på eh, YouTube-sidan, YouTube-kanalen. Det är jättebra och det är enorm verksamhet nu och det går jättesnabbt. Och jag är jätteglad för alla tack-mejl och så som kommer. Och eh, det är nästan lite, ja, vad ska jag säga? Det är inte så ofta karlar i medelåldern av sig att de ser fram emot fredagsmyset. Ja, ja, visst, det är bra alltså. jag, jag är så gammal så jag ska ju tycka... så gör man väl något. Men för fan, det gör man visst det för nu är allvar. Och då kan man inte hålla på och tramsa med sina gamla jävla föreställningar och och värderingar för det är de som har gjort att vi har hamnat där vi är. För vi saknar minsann inte skuld i att vi är där vi är. Hade vi varit lite mer vakna lite tidigare så hade vi kommit lite längre, punkt slut. Det är bara så. Så det gäller alltså att dela och hänga på i det här och eh, i övrigt så får vi väl hoppas på en trevlig helg för alla. Och eh, särskilt, <laughs> särskilt statsministern och, och Jakob Wallenberg förstås i den mån de inte är allt för olyckliga nu. Och Det är klart att vi ligger lite sömnlösa Jag tänker på dem ändå. Då. Okay. Trevlig helg, dela!